Tjena och välkomna! Idag så tänkte jag då kolla på era videos. Jag har låtit ut 6 stycken av alla er som skrev och kommenterat att jag skulle göra sådana här video. Och skulle du inte komma med den här gången, så kommentera vad du tycker om den här videon. Skriv din kanal efteråt att kolla min kanal i nästa video. Så kanske det blir den jag kollar på nästa gång. Jag kommer att kolla igenom en av de populäraste videorna på er kanal. Och sen kommer jag då kolla på den och sen säga vad jag tycker och tänker om den, vad kan förbättras och vad som är bra och så vidare. Sen kommer jag självklart länka era kanaler här nere i beskrivningen. Den första jag då ska kolla på är Vaniljtjejen, tror jag man säger. Jag har varit inne och sett på dina videos innan. Men ja, jag har sett den här videon innan, men jag tycker faktiskt att den är väldigt bra. Ja, jag ska ju säga efteråt vad jag tycker och tänker egentligen, men detta var en av dina populäraste videos, så jag tyckte att den är värd att mer folk ska se på denna faktiskt. Alltså jag tycker det är riktigt bra filmat, det är riktigt bra med din dialog, jag gillar ljuset, jag gillar redigeringen, jag gillar klippningen, jag gillar vinklarna, hur du byggt ihop det. Jag har en fråga till dig. Har du gått någon filmskola eller du har bara lärt dig genom nätet? För du är jättebra på detta och jag tycker du borde släppa mer videos oftare. Yes, över till nästa video. Detta är då Du vet Lukas. Ska vi kolla en av dina populäraste klipp. Det här du har gjort, reagerat konstiga lögar. Alltså det finns ju så många konstiga lögar och det är så sjukt att de ens finns. Alltså jag tycker det är så roligt ändå. Väldigt rolig video, det är rolig fakta. Och jag tycker att du som tittar ska följa Du vet Lukas. Han släpper ofta, han gör bra videos. Han är duktig på det han gör. Då kör vi nästa. Ja, då ska vi in på nästa. Det är Master 07. Jag frågade dig någon gång i en livechat om du var född 07. Men du bara hette 07 tydligen. Det är sjukt varmt här inne med. Det är galet. Ja, då tar vi en av dina populäraste videos. Hur man lägger till intro, en bra fråga. Wow. Ja, det måste jag se igen. Det var faktiskt riktigt bra. Har du skrivit vad det är för program eller? Ja, det var riktigt bra gjort faktiskt. Det var grymt intro, det var bra video. Jag gillar hur du byggt upp den när du vet när det kommer så du. Och texten kommer. Det blir nästan som en trailerfilm. Kör gärna fler intron, visa hur man gör, hur du bygger upp det, vad du gjort för att du ska kunna göra sånt där intro. Yes, då är vi inne på nästa. Det är Marco Chaladen. Marco Chalad. Ja, jag vet inte vad man uttalar det. Men det verkar vara som du har ett klipp och det är den recensionen jag såg för någon dag sedan. Du har helt rätt med sig på recensionen. Det är väldigt bra vad heter det? Recenserat heter det kanske. Jag har haft en sån mikrofon för många år sedan. De är faktiskt bra, de är helt okej. Alltså, jag hade den mer som... typ som du vet när du sitter och spelar och... Ja, då ska vi in på Liksom Simon. Trolleritrick för nybörjare. Det var faktiskt en väldigt bra tutorial hur man gör ett korttrick. Jag måste testa detta tricket faktiskt. Jag tycker det är väldigt intressant med, vad heter det, trolleritrick och sånt. Det är faktiskt väldigt roligt att kunna göra det själv. Men ja, det var allt för denna gången. Det blir en liten kort video tror jag det blir. Jag spelar inte upp era klipp utan jag bara tittar på dem. Sen så sa jag efteråt vad jag tycker och känner om dem. Vill ni ha mer sådana här klipp så kommentera vad du tycker om videon. Och sen kommentera då, jag kollar in min kanal. Om du vill att jag ska kolla in din kanal nästa gång. Ja, det var allting för idag. Tack för att du tittade. Ha det bäst. Sköt om dig. Tjo!